Nu kör vi. Stor ner. Stor. Waiting on Elvi. Hon kommer och får backa in här. Och så drag. Låt se alla tömter här säger merch. Det är en tröja med våra tryck på. Det är ingen merch där. Något som inte riktigt är kul. Skoterkort. Ja. Ja. Nu jävlar, nu ska vi fara. Var ska vi? Till Ramenberget. Fjälls. Ja. Ja. Om några timmar, då jävlar. Fan, vad fan vad fan du? Ja, nu vill vi ha lite bumbum. Ni har där och här. Är vi varm då? Det är fyra. Kallt. Smeta! Ja, men det går ju inte! Jo, fan man. Var inte en mes. Inte nice. En chili. En chili! Du fan sväller upp. Det ser som vanligt. Eller hur, Elsa? Det gör vi, då ser du på hela Elsa. Gå på toa. Yes. Och vi tänker gott här. Jo. Fört en minut sväng. Ja, men det är nära. Ja, det är exakt det här. Ha det gött. Ja, jag behöver. Snö ute. Minus, kallt som fan. Vi går och köker pizza om det knut. När vi kommer fram till Ramis då? Då ska vi in med alla grejer. Nu blir det väl pulkakning eller något i backen. Yes. Eller kanske bra, något pismaskin. Ja. Vem vet? Inte jag. Nej, inte jag. Nu är det så här, det är väldigt kul att åka med dem. Han sitter med peltor, hon sitter med AirPods. Nu har vi rullat in här i Darn. Känns det bra eller? Ja. Ska vi käka lite och sen så... Då blir det Ramenberg efter Sveg kan jag säga. Nu stannar i Sveg. Johan skulle släppa ut gira lite. Hunden. Ja. Och... sen blir det käk, pizza. Jag tar den här varje. Du då? Vesuvio. Aj! Eller kebab. Jävla gött med käk nu efter någon timmars bilresa. Ja, vi har åkt 2,5. 3 kanske till och med. Vi åkte till nej, 64. Fan, det tar inte 3 timmar hit. Ja, 2 timmar har varit ungefär. Ja. 3 timmar till är åt Sveg. Ja, jag är taggad på att åka skoter och sånt, ja. Och nyårfirande. Ska du raketen vara i botten då, eller? Ja. Ja, åka pulka. Jag hörs på pizzan. Elsa har varit arg på mig för att jag knäppte min för tidigt, så då fick jag upp med hennes också. Tur i sensa. Men jag vill inte. Hon är så onöjd. Så onöjd med mig. Jag får inte göra som jag vill. Vänta, håll den då. Vad är mitt barn? Det är lite barningsväg. Nu ska vi gå tillbaka till bilen. Så är det bara 2 timmar kvar till Ramen fucking berget. Och det är iskallt. Det är 25 grader kallt här. 25 grader kallt hittills. Det kommer säkert bli kallare. Men nu har vi ätit massa pizza och det var fett gott. Ja. Yeah. Och nu är det bara att köra. Det är Ramenberget. Ramenberget! Framme. Den är borta. Nej. Nu är framme i Ramenberg här då. Nu har vi första skoterman, Axel Andersson. Mm. Ja, det gick fan bra. Jag var askul att åka bil. Good people här, Elvi, Elsa, Arvid och så Johan, den borti. Vad har vi gjort nu då, Elvi? Packa upp. Så här ska vi sova.
Vi laddade upp med Bum Bum och Cola. Och vi backupen. Här var alla häxor och skit. Och here's a bathroom. Så vi har packning där. Här vi sover där. Packning där. Här är det ju fett kaos. Det ska vi fixa. Bum Bum. Vi har köpt ett flak. Här sover jag. Här sover du och jag. Då tänker jag att vi drar till killarnas husvagn. Axels. Ja. Här har vi en. Vi ska bo här i en vecka. Nästan. Vart är det vi ska då? Nu ska vi inte Axels vagn. Jag hoppas de är där. För annars blir det pinsamt. Ja. Knack, knack. Nu får ni säga något. Vad har ni gjort? Käft, jag ska inte prata. Jag delar till världen. Axel Andersson spelar gitarr. Vad är det då? Vi sitter och spelar musik. Bakar med morsan och farsan. Sen har vi inte gjort så mycket mer. Kolla vad snygg jag var i den här. Testa lite pitwippers. Vad ska vi göra imorgon då? Vi ska gå på afterski och åka skoter. Skoter. Ska vi åka skoter imorgon? Jag vet fan, skoter hoppas. Eller skidor eller något? Nej, vi ska inte åka skoter imorgon. Nej, då ska vi gå på afterski. Men ska vi åka skidor? Nej, det gör vi på fredag. Fredag eller vad fan, hur är imorgon? Du kör snöbollski? Nej, fy fan vad tråkigt. Nej. Vad vill ni göra imorgon om ni får bestämma? Gå på afterski! Vänta, nu följer ni med Elsa. Här är vi Axels, Alice, Essos, Spetens och Malens husvagn. Vart fan är Lise då? Har du inte hittat det än? Nej. Soffa, köket där då. Och sängar, myshörna. Master bedroom. Vad är de här då? Och jävlar, nu klev jag in då. Ja, vi bara lyssnar på Axel som spelar gitarr. Ta det lugnt för det är fan. Det var stress. Det var, det var stress. Så vi har åkt bil och nu ska vi fan ta det lugnt. Nu har vi visat husvagnen. Jag håller på att fundera om jag ska åka skidor eller inte. Nu när ska. Han säger att jag ska, men jag kan typ inte åka ska. Skidor. Kan inte? Typ inte. Va? Men du kan åka för du kommer ner. Alltså, jag har ju typ i hjärnan hur jag ska göra. Imorgon. Arvid, kolla. Kolla på Instagram. Ja, till det. Hur tyckte ni om tröjorna då? De betygsätt. Hallå. Nu ska vi bara ta det lugnt och sen ska vi packa upp kläder, ska redigera video och sen är det en ny dag. Tänkte gå till afterskin. Stängt. Det var stängt. För klockan är 11. Och så är det bajskallt ute. Alltså fy fan vad kallt. Hur många grader? Typ 27-28. Säkert mer nu. Säkert typ runt 30 nu. God morgon. Morgon. Ny dag, nya möjlighet. Ny dag. Ska vi hitta på något kul idag och får ni väl hänga med på det och kanske käka frukost. Nu har jag käka frulle. Men vi vet inte vad vi ska göra ännu. Nu ska vi gå upp till duschrummet. Byta om och lite sånt. Det är snöstorm innan. Så jag tycker vi ska försöka komma på liften någonstans. Här är det. Vänster. Ja, tjena. Det är ett kväll nu. Ska dra till afterskin snart. Käka upp här. Det är så jävla noob. Någon såhär spiller kola på ordet. Sorry. Jävla noob. Men vi hörs där ute när vi är on the way up liksom. Ja. Nu är vi ute. Axel, kolla. Nu springer. Vad ska vi göra? Afterskin! Ja. Jag har behovet med mig här. Sluta! 5 minuter. Det är jag. Lägg av! Då har jag dansk innan. Titta på mig hit. Dricka lite drick. Jag vet inte snygg jag vill ha mig. Där eller? Ja, det finns ställning med ryggen hitåt. Vad är det för snygg hoodie? Kolla. I möra. Blir vi slå? Blir vi slå med skoter i möra? Koppel skoter. Vad går du på höger? Nej. Nu ska vi på afterski. Lyssna på musik. Klockan är 3. Då kan vi fan börja. Nej. Ett ski. Säg då Arvid. Nej, det var det. Instagram. Soon as I'm out of you. When I hold you.
var du som kastade. Men jag håller på att filma. Hej. Men släpp av. Nu är vi ute i alla fall. Och håller på att fjanta oss. Vi har varit på afterskin för ett tag sedan. Men jag, Arvid och John tyckte att det var tråkigt så gick. Missade ni någon? Axel här. Han fick spela jag för inte på under persis. Ja, han fick upp och spela på afterskin. Ja, det var kul. Och det såg du och det var bra. Aj, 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 aj. Fy fan, nu var det inte det var. Från, vad är klockan? 9.57. En. Fan inte klockan. Men den är 5. 5. Dricka lite bum bum. Ja. Där uppe ska vi fan åka pulka. Jag håller på bakken och pismar hon in nu. Åh jävlar. Åh jag tänkte putta i ryggen. Sitt vad äter? Ja, sitt vad äter. Lite middag va? Jag äter kött och spaghetti. Gött. Mm, gött. Eller hur Axel? Va? Ja. Eller hur Elby? Är det verkligen det? Är fint? Ja. Nej. Nu är vi klara med loggen. Kommer nog mer videos? Ja, det kommer väl videos. Vad blir det för oss då? Vi ska filma Möra i Möra fredag. Så den kommer väl ut på lördag, tror jag. Nyår filmar vi väl lite också. Och då kommer väl den videon på söndag eller måndag. Ja. Mer skotervideos. Ja. Vi kanske åka skoter i Möra och sånt. På nyår blir ett jävla röj. Behörs. Prenumerera och så kan ni få lägga någon fin kommentar om ni vill. Här på någon tidsklocka så hörs vi. Hej. Hej.